ska ju försöka göra sitt mot Tim Rönning. Så där har ni de kanske givna matcherna på förhand, de här lagen emellan. Malmö i himmelsblått och gästerna från Borås spelar från höger till vänster i bild. Och det är en fri Brorsson mot Frick. Och så Vagic mot Gojani. Som Malmö FF supportar inte vill se. Anders Christiansen sitter med. Ni ser Malmös ersättare här. Anfall här när Knudsen skickar in den här till Ahmed Hodzic i stolpen. Berget i mål! Helt otroligt vad han kastar långt. Och vi ser Ahmed Hodzic som smyger in bakom Rönning. Svårt för målvakten att kliva ut där. Och egentligen inte lätt heller att reagera. Strand igen. Och bra klipp i skottet. Frickan på rätt sida. Frick skjuter i mål! Det är inte vinkat. Det är 1-0 eller 1-1. Per Frick gör sitt direktspel och sen hade han läge i första. Kom inte fram den då, men det blir en chans till för Knudsen ligger ner och upphäver offsiden. Så vi säger att det är väldigt bra. Ivrigt nu, då blir det lite mer hafsigt också. Se upp på bortre här, för här finns Birmančević. Ska han ta sig till skott nu? Nu skjuter han mål för Malmö! Ja, du sa det. Se upp på bort och de kommer på bred front. Så det är 3-3 i det läget. Sen kommer han in och får ett skottläge.